Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Ocarina of Time. I förra avsnittet så besegrade vi bossen Goma och nu ska vi se vad som händer när vi går in i det här blåa neonljuset. Likt neonljusen i Las Vegas. Och Link blundar och njuter av åkturen uppåt. Och det tar oss ut utanför The Great Deku Tree. Well done, Poofen 2. Ja, tack så mycket. Det var inga problem alls. Bara ta fram deckupinnarna och påbörja slakten där. Och nu så kommer han att berätta en väldigt lång och dryg historia här. Och såna här cutscenes tycker jag är de stora nackdelarna med det här spelet. Men det hör till, så att det är bara att lyssna på vad han har att säga och stå ut. Now I have yet more to tell you. Would still listen. Jag antar att jag inte har något val, så ja. Jag vet inte vad som händer om man trycker på nej där, men då blir man väl antagligen tvungen att lyssna på det i alla fall, antar jag. Och jag får upp någon slags bild här i huvudet där han liksom rör sin stora öppna mun upp och ner samtidigt som han pratar. Det är så roligt. Och han berättar här om den mannen då som har kastat den här förbannelsen över honom. Som, ja, det var då den där spindeln eller något som åstadkom det. Som vi nu har brutit. Och han berättar också här om något som kallas för Triforce. Som har någonting med makt att göra. Och då så var det tre stycken olika, vad ska man kalla det för, gudar. Som skapade världen. The three golden goddesses descended upon the chaos that was Hyrule. Och de här tre gudarna var Din, kraftens gudinna, Nairu, visdomens gudinna, och Faror, eller Farore, mordets gudinna. Och ett blått ljus här med. Jag vet inte riktigt om jag ska vara tyst eller bara prata, men lite roligare om jag pratar kanske. Och här får vi då veta vad de olika gudarna skapade i detalj. With her strong flaming arms she cultivated the land and created the red earth. Och det var alltså Din då. Och Nairu gör typ himlen blå eller något. Pour her wisdom onto the earth and ja, någonting. Lite suddig text på skärmen här. Och förra året skapade då alla livsformer som skulle, ja, som skulle leva på jorden. Och där har vi Kokiribin. Och de tre gudinnorna stack iväg upp till någon liten fest eller vad de skulle ha där uppe, vad vet jag. Och när de då lämnade jorden så efterlämnade de då den här Triforcen. Som då är väldigt viktig i det här spelet, för den som får ha vantarna på den kan tydligen besitta världen eller något. Det var länge sedan man spelade det här spelet. Thou must never allow the desert man in black armor to lay his hands on the sacred Triforce. Jag lovar att jag ska försöka göra allt jag kan. Thou must never suffer that man with his evil heart to enter the sacred realm of legend. That evil man who cast the death curse upon me and sapped my power. Because of that curse, my end is nigh. Så liksom även om vi lyckades att förstöra monstret, som jag tror blev till av den där förbannelsen, så var det ändå för sent. Det hade ändå gått så lång tid. Och nu kommer han att dö. Och han säger att vi inte får sörja hans död. Men vad fan, vi är ju människor som alla andra. Varför kan vi inte få vara ledsna om vi vill det då? Och Link har suttit snällt ner och lyssnat under hela historien. Tålmodigt. Ungar i den åldern brukar ju inte vara så tålmodiga. Men Link är det i alla fall. En mindre vuxen kan man säga. Och så får vi en liten belöning här, och det är
en liten grön skinande sten här. Och en liten skön melodi. Och det är faktiskt samma symbol som är bakom på Links sköld där ungefär. Och det finns tre såna här stenar. Och vi ska se vad den här heter. Ja, den blänker, den i all sin glans. The Kokiris Emerald. Och det finns då tre stycken olika såna här stenar som vi samlar under spelets gång i olika såna här dungeons, eller vad man ska kalla det. Och det han berättade om tidigare här är att nu måste vi gå till Hyrule-slottet för att möta prinsessan Zelda. Och nu så säger han hej då. Hej då, The Great Deku Tree. Tack för den här tiden. Det var trevligt att lära känna dig. Och nu så dör han, ruttnar, förmultnar och blir helt askgrå. Kollar sig så deprimerande ut. Och Link är typ i chock, bara står där. Let's go to Hyrule Castle, Poofan 2. Ja, men det här är ju sorgligt. Jag måste ju få gråta ut lite grann mot din axel först. Nej då. Och ingen som har rakat hans mustasch heller. Och nu får du flytta på det här igen. Jag har lite ärenden att göra här. Hey Poofan 2, what did you do? Jag har inte gjort någonting. Jag kan inte hjälpa att han dog. Ja, han dog. Jag är jätteledsen för det, men... Och så anklagar du mig för att det är mitt fel. Det får mig ju att känna mig så mycket bättre. Men det är lika bra att vi sticker nu. Innan han liksom sprider det till alla andra här och de kommer... Och de sätter upp efterlysningsaffischer här. Och bara för att inte ska ha så mycket att sätta upp affischer på så skär jag sönder den där skylten. Och ja, jag skriver någon lapp här eller något kanske och säger att jag är ute på lite äventyr. Och saknar mig inte. Det var trevligt att lära känna dig. Ha det gött. Jag kanske kommer tillbaka och hälsa på er ändå. Och nu får vi en till cutscene. När Link springer ut över hängbron. Och här står Saria. Oh, you're leaving. Ja, tyvärr. Jag har fått order om att gå till Hyrule-slottet här, så det måste jag göra. I knew that you would leave the forest someday, Poofan 2. Because you are different from me and my friends. Jag hoppas det är annorlunda på ett bra sätt i alla fall. But that's okay, because we'll be friends forever, won't we? Ja, såklart. Vänner ska man vara rädd om, det är bra att ha. I want you to have this ocarina. Please take good care of it. Och då får vi en ocarina här. Som kommer att vara väldigt användbar i spelet. Inte just nu, men lite senare. Typ i nästa avsnitt kanske, vem vet. Och det är så segt här att de berättar hur ocarina fungerar. Jag har faktiskt spelat det här spelet en gång tidigare, så jag... Så jag är bekant med dess funktioner. You can play different notes with A and the 4C buttons. Så Link ska bli en liten musiker här också vid sidan av sin eventuella hjältekarriär. When you play my ocarina, I hope you will think of me and come back to the forest to visit. Ja, kanske kommer jag tillbaka och hälsa på en dag. Men jag har lite andra grejer att göra nu, så ja, vi ses. Ha det gött. Ja, ser inte så ledsen ut. Det gör ont i hjärtat på mig. Det är svårt nog att lämna dig som är min bästa vän. Och nu så kommer vi till... Hyrule Field, det här ståtliga landskapet med sina stora gröna slätter och ängar. Och där uppe på grenen så skymtade vi någon. Jag vet inte riktigt vem det är, men någon som sitter och väntar på oss i alla fall. Men nu när vi har fått våran ocarina så finns det en liten sak som vi kan göra här i Kokiribyn. I en liten annan del av byn faktiskt, så är det liksom... byn i byn eller något. Men det finns faktiskt en rätt så stor skog här. Så vi ska gå och plocka lite svamp i skogen. Nej då, men det är... Det har att göra med min full heart run.
Och det är faktiskt en av de jobbigaste heart pieces i spelet. Så det är lika bra att få det gjort. Och det är väldigt speciell musik här i Lost Woods som verkligen kan göra skäl för sitt namn. Och du, det där, du som står där och spelar på stubben, det där var ett riktigt dåligt försök till maskerad. Men vi ska inte gå på maskerad, utan vi har lite viktigare grejer att göra än att bara stå och spela på en flöjt. Utan vi går ut här. Och så tror jag att det är till vänster blir det här. Nej, det var fel. Då antar jag väl att det är rakt fram. Eller, vad fan. Alltså det här stället kan verkligen göra sitt skäl för sitt namn. Jag borde typ kalla det här avsnittet för typ vilse i skogen eller något. Men här så har vi en liten rolig grej. Ni ser den här tavlan. Då ska vi skjuta mitt i prick på den. 3 gånger. Mitt i prick var det. Och då så får vi en liten sak från den här Deku Scrub. Och tack så mycket The Dude with the Cap för att du rättade mig. Det heter ju Deku Scrub och inte Deku Baba. Snällt av er att ni hjälper mig när jag säger fel. Och för det så får vi en liten belöning så att vi kan hålla mer Deku Seeds heter det. Och så hoppar han iväg igen och vi får den här slämmiga Deku Seeds Bullet Bag. Är det här okej, mamma? Ja, jag antar det. Eftersom det är en grej som vi behöver för att klara spelet så får det banne mig vara okej. Och det vi ska göra här är att vi ska spela lite musik. Börja vår musikaliska bana redan nu. Och då så ska vi spela, vi får olika musiksekvenser här. Så ska vi då kopiera dem från de här musiksnubbarna. Och det här är ganska så segt att följa så att eftersom man måste spela ganska många gånger. Så jag kommer nog att göra lite ett klipp på något ställe här och där. Och man måste göra något sån här i takt för annars så kommer det att ja, då misslyckas man och man får börja om från den section där man håller på då. Och jag kommer ihåg det genom att liksom säga bokstäver i olika ja, efter de grejerna som är H, höger, C, V ja, och så vidare. Och spelar vi där så får vi en rupee. Och om vi spelar lite till. Så får vi en blå rupee och en piece of heart. Man spelar 3 gånger och första gången får man grön rupee, andra gången blå rupee och den sista gången en piece of heart. I nästa avsnitt av Ocarina of Time så fortsätter vi ut på Hyrule Field och mot Hyrule Castle. Tack för att ni tittade, ha det gött allihopa så ses vi i nästa avsnitt.